Hej och välkommen till Hotspot. Vi är mitt i en serie om postmodernismen och vi har talat i två tidigare program om dess bakgrund och begynnelse i början av 60-70-talet. Idag tänkte vi tala med Stefan Gustafsson från Apologia om postmodernismens utveckling kring millennieskiftet och hur dess uttryck är idag. Välkommen till vårt program. Hej Stefan. Hallå. Kul att ha dig tillbaka. Kul att vara här. Vi pratade ju förra gången om postmodernismen. Hur vi utvecklades på 60-70-talet. Och också dess bakgrund. Alltså synen på människan i centrum, människan i alltings mått som leder till subjektivitismen. Och därmed också normupplösning. Och jag är intresserad av hur postmodernismen vidareutvecklas till vad det är idag. Och kan du berätta lite grann vad som händer efter 60-70-talet när det tar fart in i nästa fas? Mm. Vi lever ju mitt i en process som är präglad av det. Mm. Och det känns väldigt bra att vi får ha den här sortens program. Därför att när man, det är ganska svårt att riktigt avkoda, avläsa liksom det som man själv är mitt i, det som pågår. Det är mycket enklare om man tittar historiskt, liksom hur någonting var och vad som präglade då och så. Därför behöver vi mycket såna här samtal. Mm. Vad är det vi egentligen simmar omkring i just nu? Det var någon som sa någon bild här om dagen till mig att det kom en äldre fisk till en yngre fisk och sa att det är väldigt bra vatten idag. Den yngre fisken, vad är vatten för någonting? Just det. Nej, men så är det ju. Och postmodernismen, det är ett sånt här fenomen då. Vi har ju dragit de långa rötterna tillbaka till upplysningen och antiken. Men det är liksom, har du ett tankesystem som finns i universitetsvärlden på 70-talet. Det börjar få först genomslag i arkitekturen där man börjar upplösa liksom mer strikta förhållningssätt. Man börjar blanda stilar inom arkitekturen. Och det kan man tycka, det blir ju ganska positivt och intressant. Det kan bli lite roligt att man inte måste vara bunden av ett visst formspråk. Men sen så förs det då över till många andra områden i hur man ser på själva verkligheten. Så det går från filosofi till att börja prägla kultur? Just det. Det går från filosofi till att prägla kultur till att ta över liksom hela atmosfären i västerlandet. Och det är ofta en sån här sak som man är själv inte riktigt medveten om. Nej. Vad är det som präglar mitt tänkande? Man har fullt upp med att försöka tänka, men så är det egentligen bakomliggande premisser som styr vad jag uppfattar som ett bra tänkande. Jag tänker på, det fanns ju en tänkare, en italiensk tänkare som heter Antonio Gramsci, va? Som talar om kulturell hegemoni, att du lever i en kultur och du vet inte varför du tänker som du tänker, därför att du får en input från alla håll och så blir du präglad av din kultur och din tid. Och det är väl det som har hänt med postmodernismen, att idag har den en kulturhegemoni, den styr hur politiker fattar beslut, hur vi samtalar, hur vi tänker, och vi förstår inte ens varför vi tänker som vi gör, utan vi tar det som självklarhet bara. Ja, just det. Det blir som luften vi andas. Om man tänker så här att man befinner sig i ett rum och så är det någon som av någon anledning så sipprar in gas eller rök in i rummet. Och det kanske är så pass långsamt att de som är där inne märker det inte, men gradvis så blandas luften som de andas. Det blandas upp med någonting annat för att till slut vara en väldigt dominerande del av det som man står och drar in, så att säga. Just det. Och det är en annan bild av vad det är som sker. Och därför måste man ibland få hjälp. Vi måste hjälpa varandra att liksom stiga lite åt sidan i den mån det går. Från det egna nuet och se vad är det för liksom luft som har sipprat in här. Och det är lite tanken med de här programmen också. För jag tänker också att vi som kristna påverkas ju av våra miljöer runt omkring oss. Och vi talade i förra programmet om att postmodernismens grund är egentligen ateistisk. Och då kan vi som kristna som tror på Gud och tror på Bibeln plötsligt börja tro på någonting som i grunden är ateistiskt egentligen i sitt tankesystem. Ja, just det. Och man kan lite omedvetet tänka att jag kan kombinera
den kristna tron det. Med det här nya som man då tycker känns bra. Man kanske tänker att ja, men det här blir ett väldigt tolerant sätt att, att tänka att sanning är subjektivt och jag ska vara tolerant som människa. Och så ser man inte att den kristna tron utgår från objektiv sanning. Och att tolerans i kristen tro, det är ju inte att säga ja till alla andra människors uppfattningar. Eller livsstilar. Utan tolerans, det är ju att jag tolererar och vill respektera dig som människa. Trots att du kanske har övertygelser som jag menar är falska. Och trots att du kanske lever på ett sätt som jag menar är felaktigt. Så tolerans i en kristet perspektiv betyder inte allmän acceptans av alla åsikter och livsdelar. Vi kan ändå leva i harmoni i ett samhälle fast vi som kristna då inte håller med om vissa åsikter eller livsstilar. Därför vi är liksom inte... Vi skiljer oss inte åt på ett lagiskt sätt, fördömande sätt. Nej, det är en, och det som jag sa här, den kristna synen på tolerans, det är, man kan säga det är en klassisk syn på tolerans där man har sagt att vi tolererar varandra, vi försöker inte förgöra varandra, förinta varandra. Men vi tolererar att man kommer fram till olika åsikter, olika sätt att leva. Men vi ger inte upp tanken på att någon av oss kan ha fel. Just det. Kanske till och med båda har fel och att sanningen är någonting tredje. Och vi är från båda sidor öppna för att samtala om det här. Och faktiskt pressa varandra. Vad tänker du? Varför tänker du så? Och är det verkligen det bästa sättet att tänka på? Så att tolerans innebär faktiskt ett, i det perspektivet ett sökande efter sanningen. En beredskap att då också ändra sig. Vad vill du ta emot kritik? För det är klart att jag har inte allting rätt. Utan jag behöver också fördjupa min förståelse. Kanske förändra mig på punkter. Och för en kristen är det ju någonting självklart. Jag har omvänt mig från det som var fel till Jesus Kristus. Och jag försöker leva i en daglig omvändelse. För jag märker hur jag själv faller tillbaka i tankemönster och så, som inte är sunda. Och så det är ju bara en självklarhet för en kristen att man hela tiden vill vända sig mot det som är sant och det som är gott och som vi då är övertygade om finns ytterst hos Jesus Kristus. Just det, just det. Vad bra. Men på vilket sätt ser vi rent konkret då att postmodernism tar sig uttryck i nästa fas? Efter de här första filosoferna som vi har pratat om, Foucault där idag och Lothard och så vidare. Det finns uttryck för det på många sätt. Ett intressant område kan vara att tänka kring språket. Just det. Därför att med postmodernismen så då sker det då en förskjutning från det objektiva, det som finns utanför mig, oberoende av mig, till det subjektiva, det som finns inuti mig. Och på motsvarande sätt så sker det då en förskjutning från verkligheten till språket. Och nu plötsligt blir det otroligt viktigt att jag använder rätt ord. Och det är väldigt kännetecknande för vår tid att det är så känsligt vilka ord vi använder. Och jag säger ju inte att det är utan betydelse. Språket är ett skarpt vapen så att säga. Och man kan använda språk för att riva ner eller för att bygga upp. Och man kan använda språk för att klargöra saker eller för att faktiskt dölja saker genom att vara vag och undanglidande. Så man ska förstås vara noga med sitt språk. Men det finns något nytt här att man är mer intresserad av vilket ord man använder än i vilken mening man beskriver verkligheten. Just det. Är det inte också att på något sätt man i grund och botten menar att orden skapar verkligheten? Det finns tankar åt det hållet. Så att om jag använder rätt ord, då kan jag ändra människors beteende, jag kan ändra system genom att ändra orden. Vi introducerar ordet hen till exempel. Det finns ju en praktisk aspekt att använda ordet hen istället för att säga han och hon, det är som man skriver. Men vad människor kanske reagerar emot är att bära ordet hen är också en syn, en ideologi av att kön är en social konstruktion. Ja, det är ett väldigt bra exempel på hur man låter ett visst ord
vara bärare av en hel ideologi, en hel förståelse av verkligheten. Och jag ser det här som en ganska negativ aspekt av utvecklingen, att vi lägger sån stor fokus vid språket istället för att ha fokus på hur kan vi med språk bäst beskriva vår gemensamma verklighet. Just det. Och vara lite generösa mot varandra i den exakta användningen. Utan försöka istället kommunicera. Kommunicera innehåll. Så här förstår jag verkligheten. Så här förstår jag det som är en människa. Så här förstår jag det som är gott. Och försöka nå varandra så istället för att hålla på med enskilda ord. Just det. Under hösten här så var det ju en debatt kring ordet klan till exempel. Man har ordet klan och så blev det en metadebatt kring ordet. Ska man verkligen använda klan istället för verkligheten av att hur adresserar vi klanbaserad kriminalitet? Just det. Det är igen ett bra exempel för att vi har en sån tendens att glida iväg från det som är den egentliga frågan, vad händer i det svenska samhället? Hur mycket parallellstrukturer har vi? Kriminaliteten, hur är den uppbyggd? Sociologiskt, hur funkar det i den här gruppdynamiken? Och det är ju jätteviktiga frågor för samhällets utveckling. Men då glider vi direkt upp, vad är rätt ord att använda för den här verkligheten? Och når det den som då eller råkar använda fel ord? Och så glider vi från verklighet till språk. Jag tänker på i Kanada finns faktiskt en lag, vad jag förstår, där du inte får använda fel pronomen till en transperson. Ja, just det. Jag kan tänka mig att det är så. Kanada är liksom Sverige på många områden ett så här liksom politiskt korrekt kultur där man vill försöka reglera sånt här. Så det är så intressant när de här filosoferna tänker tankar, slutsatser blir det till och med lagstiftningar, det blir redskap att styra människor och så. Och just med nyorden också. George Orwell talade 1984 om nyorden. Just det. Hur man använder ord för att styra människornas tankar. Krig blir fred och okunnighet i styrka och slaveri i frihet. Och här kommer liksom upp till ytan en sån där motsägelse som kännetecknar så mycket av det postmoderna. Vi har kommenterat i förra programmet där att man, när man förnekar sanning och säger att det finns ingen sanning, så har man ju just proklamerat en sanning. Just så det blev vad filosofer kallar för ett självupplösande påstående. Det är liksom motsäga sig självt och det slutar i total irrationalitet. Och på samma sätt, om det postmoderna har i utgångsläget då det här subjektiva att det finns inga övergripande sanningar, du ger din berättelse och det framställs ofta som en befrielse, du är totalt fri. Men sen lite längre fram, så plötsligt, så blir det väldigt dogmatiskt. Just det. Jag är inte alls fri att använda vilka ord jag vill. Utan då plötsligt är det ett mycket strikt och helt nådesbefriat system. Alltså där om du gör fel så åker du ut. Och då plötsligt är saker och ting inte alls subjektiva. Mm. Så det är ju någonting här att postmodernismen fungerar inte som ett helhetsperspektiv. Ja, just det. Och det är ju precis den kristna trons, en av dess många styrkor, att den faktiskt är ett helhetssystem, en världsbild som går att leva med på ett liksom sammanhängande, konsekvent sätt. Det dyker inte upp de här interna motsägelserna hela tiden. Mm. Just det. Hur skulle du beskriva den kristna synen av människan kontra postmodernismen? Vi har talat om postmodernismens syn. Vad är den kristna synen på människan? Och de här problematiken kring maktanalyser och sådana saker. Ja, just det. Människosyn är ju en jätteviktig fråga att tänka igenom. Alltså, det som ett fint ord heter antropologi, läran om människan. Postmodernismen så är det, kan det vara lite, det kan dra åt lite olika håll. Du har vissa som ser människan som bara ett oskrivet blad där människan skapar sig själv. Väldigt radikal postmodern syn, vi pratade om den förra gången, där människan inte finns liksom från början utan skapar sig. För andra så kanske man inte går riktigt så långt, så ligger ofta betoningen då på att människan, om du tar bort alla de här yttre normerna och så är människan god. Så då utgår man ändå från att människan är någonting i sig själv.
Och då man ofta ser då människan som kreativ och liksom, om människan får de positiva möjligheterna så kommer hon att förverkliga dem. Mm. Så antingen då tom människa eller en människa med en god potential. Just det. Den kristna människosynen är här annorlunda. Och en mer komplex beskrivning av människan. Den startar med att säga att människan är skapad till Guds avbild. Och därmed så är människan en fantastisk varelse. Vi är krönta med ära och härlighet, som David säger i psalm 8. Mm. Vi är älskade av Gud. Mm. Vi är någonting som ingenting annat på planeten jorden är. Vi är hans avbilder. Vi har ett ansvarsförhållande i relation till Gud. Och vi är kallade till en kärleksförhållande i relation till Gud. Samtidigt säger kristen tro att människan har inte stannat kvar i det som Gud skapade henne i, utan människan har gjort uppror. Och vi kallar ofta det för syndafallet, och det ordet vill ju beskriva att vi hade en hög position, men vi har fallit och vi har idag en annan position. Mm. Och därmed så har människan en dubbelhet. Vi är fortfarande Guds avbilder, vi är fortfarande värdefulla och viktiga och Gud älskar oss. Men vi är också, med det bibliska ordet, syndare. Vi är trasiga, förvända. Det finns ett mörker i människan. Francis Schaeffer, amerikansk evangelist och apologet som mycket stort inflytande på 60-70-talet, inte minst. Han brukade beskriva människan som a glorious ruin. Alltså en underbar ruin. Och jag tycker det är en suverän beskrivning av människan. Alltså storheten, det fantastiska. Om man tänker sig att man står inför en ruin, en Borgholms slottsruin på Öland till exempel, så kan man säga, wow, vilken byggnad. Vad fantastiskt. Man kan föreställa sig hur det var när allt var i sin fulla prakt. Mm. Men nu är det en ruin. Det är ödelagt, det är tomt, det är sönder, det är trasigt. Och så är människan den här dubbelheten av underbar och så samtidigt djupt korrumperad. Just det. Och det är därför som människan har ett behov av frälsning. Vi behöver bli renoverade, tillbaka till det vi är skapade till. Och det är det som evangeliet handlar om. Att varje människa välkomnas tillbaka till Gud för att få den här inre renoveringen. Mm. Att bli född på nytt. Och ytterst sett, vid uppståndelsen, få en total renovering också till kroppen. Men det här innebär då att kristen tro har en mycket mer realistisk syn om människan. Därför att det vi ser genom hela historien, i varje kultur, i varje tid, det är ju det fantastiska med människan. Just det, människans potential. Med människans potential. Och begränsningar. Och människans begränsningar. Hennes kreativitet, allt hon kan skapa av skönhet, av teknik, hennes förmåga att älska. Och sen ser vi all destruktivitet, all själviskhet, alla relationer som bara kraschar. Allt det destruktiva man kan göra mot sig själv och mot andra. Och det är så uppenbart, det liksom skriker oss i ögonen om vi tittar på människans historia, att vi har den här dubbelheten, båda sidorna finns. Just det. Och det här blir ju då en kontrast mot den här väldigt uppgivna nihilismen. Inget har något värde, ingen har någon mening. Den utopiska synen på att människan innerst inne är god, och kan vi bara ändra strukturerna, kan vi bara kvotera in viss sorts kön eller ras, eller kan vi ändra, ta bort kapitalismen, så når vi vårt paradis. Just det. Medan kristendomen då ser att människan är fallen. Vi kan aldrig skapa ett paradis. Vi kan aldrig skapa en perfekt värld. Vi är ofullkomliga för vi har synden. Men vi har också skapat i Guds avbild. Vi kan skapa något väldigt, väldigt bra, men med begränsningar. Den känns ju som en väldigt hållbar syn på verkligheten. Det är väldigt intressant som du sa om de här liksom dekerna, om man tänker det du kallar för nihilistisk syn, att människan är ingenting, vi är skräp, vi är bara ett simpelt djur, liksom, ingen värde, ingen betydelse. Det är ju det ena deket. Och den andra då att det är inget problem med människan, utan det är bara de yttre begränsningarna och de dåliga samhällssystemen som håller tillbaka. Kan vi bara släppa loss människan så... Och man behöver ju inte jättemycket reflektion för att se att det är något fel med båda de perspektiven. Och i kristen tro så på ett väldigt intressant sätt så görs det ganska dramatisk rättvisa åt både människans höghet, som verkligen är något fantastiskt, och avgrunden i trasigheten. Just det.
Och jag tänker så här, att den här synen har ju byggt det västerländska samhället. Om man nu tycker om det västerländska samhället med dess ekonomiska utveckling, med dess... alltså man har utrotat fattigdom i Europa, stora delar av USA. Inte för att allt är perfekt, men vi har ju en hög levnadsstandard. De mänskliga rättigheterna, demokrati och så vidare och så vidare. Utbildning för alla, sjukvård och så. Det här har ju faktiskt fungerat. Och sen har du många av de här postmoderna tänkarna som många gånger faktiskt var marxister från början. Dels slutade vara marxister, men de hade kvar mycket marxista tankegods. Det här med kamp, att störta det nuvarande samhället. Det finns en fientlighet mot den judekristna synen som du precis beskrev här. Och då bygger på att får vi bara bryta ner det här systemet så kan vi skapa den nya utopin. Jag tycker på något sätt är det tråden i det budskap man ser från de här olika grupperna idag. Vi kommer ner till ett program om social justice-rörelserna. Där man just då vänder sig hela tiden mot det västerländska samhället och lägger helt en skuld på det här samhället och vår historia, vårt kulturarv. Ja, man är väldigt mycket här i postmodernismen är ju präglat av marxismen när man börjar tala om samhället. Och här är ju den stora skillnaden om man ska tänka så här att man erkänner att samhället är ofullkomligt och det betyder att det finns saker vi behöver rätta till. Där vi behöver försöka röra oss i en bättre riktning. Vi försöker minska orättfärdigheten, vi vill öka rättfärdigheten. Men man ser det som mer som processer där vi arbetar vidare på det goda som vi har byggt upp och vi försöker få bort det destruktiva som finns. Konservatism. Så det rimmar ju lite bättre med konservatismens sätt att förstå liksom, samhällsbygget. Medan det andra alternativet det är den här radikala omstörtningen. Ja. Att själva grundproblemet är systemet som sådant. Och om vi bara får bort hela systemet så kommer mycket snabbt ruinerna då någonting mycket bättre att resa sig. Problemet är ju när man tittar på revolutioner i världen. Mm. Så det som är kvar är ju ruiner. Så är det. Och av sig självt reser sig ingenting... liksom som är bättre än det som vi har i västerlandet nu till exempel. Kan man säga att postmodernismen, vi har inte kommit in på nästa fas, men när vi nu går in dit, kan man säga att postmodernismen är en form av kulturrevolution? I Kina fanns ju en kulturrevolution på 60-talet, 70-talet, vad jag förstår, där man försökte göra sig av med all borgerlig, all västerländsk kultur. Undervisade du franska på universitetet så var du en klassförrädare. Hade du en grammofonskiva hemma så var du klassförrädare. Du ville utrota allt som var västerländskt. Kan man säga att det finns drag av samma sorts tänkande i postmodernismen och dess nutida rörelser av en form av kulturrevolution? Ja, det tror jag. Det är en intressant liknelse. Den är ju inte, precis som du indikerade, den är ju inte, analogin är inte total. Nej. Därför att i Kina så skedde det ju med politisk styrning och med absolut förtryck. Mm. Men själva tankegången där var ju att vi måste få bort de gamla böckerna, de gamla tankarna, få bort kyrkorna och man skulle radera ut just det. En mängd saker som man menade höll tillbaka utvecklingen. Mm. Resultatet var ju katastrofalt. Mm. I vår tid så är det ju postmodernismen kommer ju inte med den sortens politisk eller diktatoriska medel. Men det finns ju liknande processer. Mm. Vi ser ju det här utrensningen av böcker som man inte tycker... Just det, cancel culture som man kallar för. Cancel culture, och riva statyerna och sånt som inte överensstämmer med vad just vi tycker är det rätta. Så vill man radera ut historien istället för att förhålla sig till den. Just det. Och där liknade verkligen kulturrevolutionen. Så det är en form av kulturrevolution, det håller jag med om. Och så finns det, du hade också en väldigt stark aktivist där du aktiverade speciellt ungdomar då att revoltera mot den äldre generationen. Och idag har vi också kanske mycket ungdomar som går i bräschen. Vi kanske inte ska gå in i detalj på vilket sätt då, men
Men, och det är ju det härliga med ungdomar. Passionen, överlåtelsen, viljan att förändra någonting. Det ska man ju verkligen vara rädd om och bejaka. Det är en väldigt stark kraft. Mm. Men det finns ju också någonting i det ungdomliga av att kunna vara nyanserad. Man är inte nyanserad, man är enögd. Ja. Och man ser inte riktigt hela bilden. Mm. Man har förstås begränsad kunskap eller snarare erfarenhet av hur komplicerat både det egna mänskliga livet är och hur komplicerat samhällsprocesser är. Mm. Och att därför bara släppa loss Du skapar ju lätt ungdomar. En pöbelsmentalitet. Så är det. Man är kategorisk som ung. Det kan ju vi som har varit det. Så är det, och ha tonåring eller haft tonåringar. Man kan se det. Så här behöver vi ju, arbeta tillsammans över generationerna förstås. Att den ungdomliga entusiasmen behövs. Men det behövs också det bredare perspektivet som livserfarenhet kan ge. Just det. För jag tänker också på 68-rörelsen som var ju också påverkad av postmodernismen och en del av deras tänkare. Sexuella revolutionen med Foucault, men också Herbert Marcuse var ju också en sån som förespråkade sexuell, totalfrisexuell frigörelse. Det var också en form av kulturrevolution faktiskt, och där de unga gick i spetsen och var väldigt radikala. Just det. Och senare blev journalister framförallt, marscherade in på journalistskolan och den långa marschen i institutionerna talar man ju. Just det. Så att det är intressant att se de här parallellerna, hur man vill förändra kulturen väldigt revolutionärt, fast inte med vapen då. Och där får man ju ge cred till 68-rörelsen, och på samma sätt kan man ge cred till HBTQ-rörelsen, queer-rörelsen. Att man har sett det här, det som man kallar för den långa marschen genom institutionerna. Mm. Alltså, vad är det strategiskt bästa sättet att påverka samhället? Jo, det är att vi måste in i institutionerna. Mm. Vilka institutioner är det som påverkar allra mest? Det är utbildningsväsendet, så vi måste in på lärarhögskolan, det är media, vi måste in på journalisthögskolan och det är socialarbetare, så vi måste in på socialhögskolan. Och så kom ju de tre. Mm. Kyrkan också. Kyrkan till viss del, ja. Så att, och då, man får se, det har ju varit väldigt framgångsrikt. De har utnyttjat och använt de möjligheter som det demokratiska samhället ger. Just och de har haft ett strategiskt sätt, ett riktigt tänkande. Mm. Fast de idéer som de ville förverkliga var falska. Just det, just det. Det här kallas för entreism, ju, att man går in i en befintlig organisation och tar över och påverkar det åt en helt annan riktning. Just det. Mm. Ja, intressant. Det förklarar ju mycket varför vårt samhälle ser ut som det gör idag. Mm. Men postmodernismen tar ju en ny fart runt millennieskiftet. Kan du beskriva lite grann vad som händer kring millennieskiftet? Det är ju på ett sätt en linje som fortsätter, liksom en process som växer. Och samtidigt så sker det nya saker. Om man tar synen på sexualitet så sker det ju ganska dramatiska saker när det gäller den kulturella acceptansen kring homosexualitet och homosexuella relationer. Där det ju tidigare, om man tar gayrörelsen, så hade de ju en kamp för att säga, vi vill bli accepterade, inte sjukdomsförklarade, vi vill få leva vårt liv utan att bli förtrampade. Och fler i samhället sa, ja men det är okej, det är ju självklart att här har funnits mycket av homofobi och förtryck och förakt inte bör finnas. Mm. Men det där vrids ju sen om till att inte bara acceptera att vi finns, utan det blir ju en rörelsescen där alla ni andra måste tänka som vi. Just det. Och det är faktiskt ganska stor skillnad. Ja. Och vi får hela den här vågen av att en ny generation i skolan ska uppfostras att tänka det finns ingen skillnad på hetero och homo. Mm. Du kan välja vad du ska bli. Mm. Man börjar släppa ner fullständigt livsfarliga frågor i barns och unga människors liv. Mm. Känn efter vem du är, vad du är. Alltså istället för att bejaka, du är en pojke. Mm.
Och efterhand som din sexualitet utvecklas så kommer du att vara intresserad av flickor, alltså att bekräfta någonting. Så ska man låta barnet själv känna efter och välja fritt, både när det gäller sexuell inriktning och de senare åren då frågan om man överhuvudtaget är en pojke eller en flicka. Just det. Jag har ju en vän som berättade för mig om veckan, bara han kom hem, eller hans son kom hem som är 4 år. Och sa sonen att de sa till mig att jag kan pussa pojkar också. Och min kompis nu går omkring i kjol. Vi hade ett exempel i Världen idag, en artikel där en jag vet inte om han var kristen eller inte, men jobbade på en förskola där man uppmuntrade flickorna liksom pojkleksaker och tvärtom. Och man nästan, när de väl lekte, du kan ju leka med det här också, för att styra vilka leksaker som skulle leka för att bryta normer. Slutligen kom en flicka och frågar, är jag verkligen flicka? Du viskade i örat lite så här skamset. Va? Så att du trycker på de här åsikterna, du det som uppmuntrar till normupplösning. Och det, jag tror att om man liksom backar bandet här när vissa postmoderna idéer börjar lyftas fram på från 60-talet, 70-talet, 80-talet och folk börjar säga att ja, det kanske inte finns objektiv sanning. Väldigt få föreställer sig att detta skulle få konsekvenser till att vi skulle säga till barn, vi vet inte om du är en pojke eller flicka, du bestämmer själv. Därför det är verkligen en enormt radikal idé. Men det blir så här att om du börjar acceptera ett perspektiv så blir det lite som, vet du, man rullar en snöboll i en nedförsbacke. Den växer, kan vara ganska liten. Men den växer ju och kan bli jättestor i slutet. Och här har vi satt igång i rullning en idé. Det finns ingen objektiv sanning. Sanningen är subjektiv. Från början föreställer sig ingen att det skulle leda till att man tänker ett litet barn väljer själv om det är pojke eller flicka. Men efterhand som det rullar på och man börjar tillämpa det här sättet på fler och fler områden så slutar det ju där. Vilket ju är oerhört destruktivt och ett fullständigt svek av den, om vi nu tar den situationen, av den unga, av den vuxna generationen. Vars kallas ju är att vägleda ett barn att börja förstå den givna verkligheten. Kunna förhålla sig till det som finns utanför och börja kunna förhålla sig till sig själv som en liten människa. Och som då finns antingen som en pojke eller en flicka. Jag tänker också att det här går ihop med också en form av aktivism som finns idag från statens sida. Att inte bara det att vi ska lära flickor och pojkar matematik, språk, geografi och så vidare, utan vi ska också, vi har en ideologi som är postmodern och vi ska fostra de här barnen till att tro på det här. Och också kanske någon form av syn att barnen tillhör inte familjen, föräldrarna, utan vi är en auktoritet som ska forma de här barnen. Någon form av socialistisk, kommunistisk syn att medborgarna tillhör staten. Här finns ju en del lite typiskt svenska eller drag som är förstärkta i Sverige jämfört med en del andra kulturer. Om vi börjar med den ganska auktoritära sättet att medborgarna uppfostras i Sverige, så har vi ju dessvärre en lång historia av det. Och vi som är kristna måste ju erkänna att här finns en hel del i svensk historia som inte är så snyggt. Just det, vi hade ett program tidigare med Torbjörn Aronsson. Vi talade om paradoxmodellen som då är en luthersk modell där vi kanaliserar det genom hela samhället, den lutherska synen. Alltså att ha en statskyrka under 400 år, det går emot förstås kristen tro. Det där var fel sätt att organisera det hela på. Och vi kan ju se att en mängd kristna företeelser pressades på och indoktrinerade generationer. På ett sätt som inte var rätt och som på sikt har skadat evangeliet också. Därför att massa människor har fått möta evangeliet på fel sätt. Alltså utifrån tvång. Det har ju många som tänkt att efterhand som Sverige blir sekulariserat och till slut så följer då statskyrkosystemet. Så man tänkte, men nu så blev vi ju ett pluralistiskt samhälle med stor frihet. Men så enkelt har det inte varit, utan det är ju ganska hög utsträckning nu att vi får
en motsvarande statlig uppfostran i en mängd frågor som staten inte har med att göra, vad jag ska tänka i en massa frågor. Och så tar staten en roll som kyrkan hade tidigare. Och vi får inte en öppenhet. Nej, alltså Lutherska kyrkan byggde upp en infrastruktur av att trycka ner tankar och ideologi. Och sen nu på 1900-talet, 2000-talet så har vi istället bytt ryttare bara. Man har samma häst, samma infrastruktur men en annan ryttare. Ja, det är bra. Och det, den andra lite speciella saken med Sverige, det är ju det väldigt långa och dominerande socialdemokratiska regeringsinnehavet och den socialdemokratiska mentaliteten som har spritt sig också över partigränserna till andra partier. Så även om vi har haft andra regeringsbildningar den här sidan millennieskiftet och även tidigare, så är det ju ändå den här socialdemokratiska mentaliteten där man inte ger familjen dess rätta plats. Just det. Utan där staten och samhället och skolan ska ta över saker och ting som faktiskt ska vara ett ansvar för familjen. Det var ju intressant den allra senaste diskussionen om pornografi och de destruktiva konsekvenser som sjukvården möter när det gäller unga kvinnor. Just det, med skador på underliv och så. Med skador och väldigt negativa erfarenheter därför att pojkar och män är påverkade av pornografi. Mm. Ja, då ser ju alla här är ett verkligt problem. Mm. Och då blir ju lösningen skolan. Just det. Lärare ska utbilda barn. Och det är bara ett exempel av det här, att man hoppar över det som måste vara det grundläggande steget. Vad händer i familjen? Vilken vägledning kan mamma och pappa ge till sina barn? Sen är det klart att vissa saker kan få stöd också i skolan. Mm. Men i Sverige då läggs hela tyngdpunkten där. Och då blir ju också ett enhetssamhälle, märks att man har en idé som man har kommit överens om och sen ska alla tro det här. Mm. Och det går ju emot det individualistiska som då Sverige då, vill säga, man är världens mest individualistiska land, men egentligen är väldigt kollektivistiska när det kommer till åsikter. Du ska bara tro på ett sätt, du ska tänka på ett sätt. Så det var ju ett fantastiskt välfunnet ord med åsiktskorridoren. Ja, precis. Som vi fick från en statsvetare här för några år sedan. Och det har ju verkligen satt sig i vår kultur, för alla kan ju omedelbart känna igen det där. Just det. Hur vi har en åsikt i taget. Jag har ju ofta sagt att det traditionella i USA, det har ju varit att en amerikan har kunnat säga I have the right to my opinion. Just det. Det har suttit väldigt djupt i amerikansk kultur. Tyvärr håller det där på att faktiskt raderas ut också i USA. Men jag önskar ju verkligen att vi skulle kunna ha den attityden. Mm. Alltså själva grundattityden måste vara verklig. Mm. Åsiktsfrihet, tankefrihet. I have the right to my opinion. Mm. Sen vill jag väldigt gärna lyssna in andra och komma i dialog med andra. Och jag är beredd att ändra mig när jag har fel. Men själva utgångspunkten är att någon annan ska inte tala om för mig vad jag måste tänka. Nej, precis. Jag är intresserad lite grann av vilka strömningar som kommer då kring millennieskiftet. Vi har ju då queer-teorin till exempel, som en kvinna som heter Judith Butler är förespråkare för. Kan du beskriva lite grann vad det är för någonting? Det är ju en fortsättning på, om man tar gay-rörelsen så slogs man ju för, i grunden då för de homosexuellas rättigheter. Och då var ju tänkandet väldigt ofta så här att där sexualitet är biologiskt grundat, jag har inget val, jag har ingen frihet, jag har född sån här, alltså acceptera mig och min sexualitet och att jag lever ut min sexualitet därför att jag har liksom ingen frihet på det här området. Men det gled sen över i dess motsats, där man började säga att vi har ingen definition. Du kan vara gay eller bi eller trans, du kan ju inte definiera dig själv. Du kan vandra mellan de här. Mm. Det är ångervecka på din sexualitet. Ja, just det. Du kan vara en sak ena dagen, en sak en annan dag. Och du skapar dig själv. Just det. Så här kom det, liksom det postmoderna. Om det första steget i det postmoderna var att säga nej, men det finns inga normer här. Normen att du ska leva i en heterosexuell relation, bort med den. Men så kommer nästa steg. Ja, men det finns inga normer som säger att hetero och homo finns. Nej.
Utan det är helt blankt. Mm. Du kan vara allt möjligt här i ett spektrum. Och de som följer den här diskussionen ser ju att från början var det HBT-frågor. Ja. Homo, bi, trans. Sen blev det HBTQ. Ja. Sen blev det HBTQI, intersex. Och sen blev det HBTQIA, för du kan ju vara asexuell. Ja. Och nu är det HBTQIA+. Okay. För att det blir för långt. Och fort, men det finns fler. Ja, du har bara 28 bokstäver i svenska. Ja, just det. Så du kan liksom... Nu försöker man ta bort allt normerande. Just det. Och en person, det är där en person definierar sig själv. Jag har hört att i New York har man 30 olika könsidentiteter. Och, jag tror att på Facebook kan du ha 60 olika könsidentiteter. Det blir... Alltså en total... det finns inga riktmärken överhuvudtaget, utan... Nej. Det är verkligen som du säger, det här, man inte vet sig själv som vad som helst. Och det blir ingenting någonting längre. Ingenting har ju betydelse. Nej. Så det blir ju en form av upplösning av den mänskliga existensen. Ja. Ja. Just det. Ja. Vi har ju den tredje vågens feminism. Det är väl också någonting som växer fram sista årtiondena. Kan du beskriva vad det är för någonting jämfört med den första och andra vågens feminism? Feminismen är ju en rörelse som man behöver liksom definiera vad det är man menar. Ja. Och ursprunglig feminism är ju någonting som en kristen till exempel bör bejaka. Mm. Alltså att det var alltså uppenbart att det fanns orättvisor och ojämlikhet och förtryck. Mm. Att kvinnor inte hade lika arvsrätt, att kvinnor inte hade rösträtt, att man på mängder med områden gjorde en nedvärdering av kvinnor i förhållande till män. Och alldeles riktigt så äntligen kom det en reaktion. Mm. Och ur kristens synvinkel så är ju vi människor skapade till Guds avbild, till manligt och kvinnligt. Så i utgångsläget så det finns en distinktion, vi är män och kvinnor. Men det finns ju ingen värdehierarki. Nej, utan vi är på exakt samma nivå så som människor och på exakt samma nivå i relation till Gud. Mm. Och allt det där finns ju sen i evangeliet. Här är inte jud och grek, här är inte man och kvinna, här är inte slav och fri. Alltså, man och kvinna är fullständigt jämställda i frälsningen och i återkopplingen liksom till Gud. Och där får man säga att det västerländska, kristet präglade västerlandet hade på ett antal områden inte låtit sig präglas av kristendomen. Nej. Så feminismen var ju en alldeles riktig liksom reaktion och rörelse. Precis som frigörelsen av slavar i den anglosaxiska världen på 1700-1800-talet. Exakt. Mm. Så det är ett sånt här exempel på att kristna idéer har tagit lång tid innan de liksom får konkret genomslag. Just det. Det borde ha skett tidigare. Ja. Men, i den sortens feminism finns det ju inget förnekande av att män och kvinnor är olika. Nej. Utan det man vill hålla fram är ju att män och kvinnor, trots att vi är olika då på vissa områden, så är vi också jämlika. Och självklart är vi lika på massor av områden. Mm. Men framförallt vill jag komma åt jämlikheten. Vi bör få lika rättigheter och en likvärdig status. Mm. Arvsrätten, rösträtten. Ja. Mm. Möjligheten till utbildning. Lika rätt till statliga tjänster, att vissa tjänster inte kan vara reserverade för män och så. Så det finns en mängd områden. Könsdiskrimineringen upphörde då. Ja. Mm. Så det är en alldeles riktig kamp. Det som sen har skett längs vägen, det är ju då att man kommer till en punkt där man säger en kvinna är man inte, en kvinna blir man. Precis. Och där har vi det postmoderna. Alltså manligt och kvinnligt finns inte. Det som finns på Bibelns första blad, vi är skapade till Guds avbild till manligt och kvinnligt. Mm. Alltså distinktionen som då i ett kristet perspektiv ses som någonting gott, någonting positivt, någonting konstruktivt, någonting spännande, någonting som ger en rikedom. Mm. Att vi är lika som Guds avbilder, men olika genom att vi är man, kvinna och där det just berikar. Det postmoderna här då tar ju bort det. Och framförallt då med fokus på kvinnan att en kvinna är man inte, en kvinna blir man. Och det var Simone de Beauvoir som sa det. Precis. Och att det är då samhället som ofta med en felaktig bild av kvinnan skapar en bild som då förtrycker kvinnan.
Och då är man är tillbaka till det här att man vill bort från det objektiva, bort från någon sorts essentialitet, att någonting finns, har essens. Mm. Att manligt och kvinnligt är någonting. Och allting ska då förhålla sig till, till subjektet som skapar sig själv. Just. Så det är den tankegången som kommer igen och igen. Ja. Jag tänker på de här tankarna liksom vidareutvecklas och tas ännu mer till sin spets hela tiden. Som du nämnde, kvinna är man inte, det blir man. Vi har Judith Butterson, performativity, alltså man efterapar ett kvinnligt beteende. Till att idag så har vi då transsexuella som då sporter då. Exempelvis i rugby så finns ju en transsexuell som då är så stor att personen skadar sina kvinnliga medspelare. Att det blir absurdare och absurdare. Och nu jag vet inte, jag hörde att var i OS så skulle till och med transsexuella nu få vara med i kvinnogrenarna. Och det blir ju en bizarr situation där det blir så uppenbart här att det finns en verklighet här att den som är en man, som föddes som en man har, och under puberteten har utvecklats som en man, har ett annorlunda sorts skelett, har annorlunda sorts muskeluppbyggnad. Mm. Och även om man sen försöker det vi kallar då för byta kön, så försvinner inte allt det där. Och det ger ju då mycket stora fördelar i en massa sporter för män som ska tävla i damidrott. Ja. Som väl är just i rugby som du nämnde så ska det ju upp till beslut här under hösten därför att det är helt enkelt en hälsofråga. Skaderisken ökar så markant inom rugby om det är en man som tacklar kvinnor därför att helt enkelt kroppsuppbyggnaden är så olika. Så och här har ju det som kristna har sagt, och i Sverige har ju Olof Edsinger, generalsekreterare för Evangeliska alliansen, har ju väldigt skickligt drivit de här frågorna. Men där får vi ju faktiskt, krokar vi ju arm med en del vänsterdebattörer och feminister som säger att det här sättet att förneka alla skillnader mellan manligt och kvinnligt är ju destruktivt. Det förstör hela kvinnokampen. Precis. Därför att nu går det inte att säga att här finns en ojämlikhet, här är kvinnor underrepresenterade eller dåligt behandlade. Och därför så ödelägger det 100 års jämställdhetskamp. Ja. Om man nu vill ha en kvotering i styrelsen så kan ju hälften av de männen säga att det inte finns mot kvinna. Och... Just det. Mm. Ja, vi har ju då normkritiska framsteg på, vi talade om sexualiteten tidigare, synen på äktenskapet. Hur tar det sig uttryck där i äktenskap, familjebildning? Jag tänker på exempelvis då regnbågsfamiljer, man har nu polyamorösa relationer som lyfts fram. Just det. Och det blir på samma sätt där ett förnekande av en objektiv verklighet. Om man tar äktenskapet som institution så har den ju historiskt funnits där därför att samhällen har sett här finns en unik relation, mannen och kvinnan. Den är unik på flera sätt, men den är alldeles uppenbart unik på det sättet att det är den enda relationen som kan ge oss nästa generation. Mm. Det är den enda relationen som är fruktsam. Det är bara i den sexuella relationen man-kvinna som ett nytt liv kan bli till. Då ligger det i statens och samhällets intresse att skydda den relationen och framförallt barnet som blir en resultat av den relationen. Ur samhällets synvinkel har det historiskt varit äktenskapets huvudfunktion att ge en stadga åt den relationen så att flest möjliga barn får en möjlighet att växa upp under stabila förhållanden i relation till sitt biologiska ursprung, till sin mamma och sin pappa. Så då är hela tänkandet här, det bygger på en objektiv iakttagelse. Förstås är den influerad också av ett kristet perspektiv, men det är en objektiv iakttagelse. Relationen man-kvinna är en unik relation. Den kan inte jämföras med en samkönad relation, två män eller två kvinnor, därför att de kan inte producera nästa generation. När kraven kom på samkönade äktenskap, så i debatten så valde man ju helt att bortse från det, och hela debatten gick ju på individen. Varför ska jag förhindras att
kunna gå in i den här relationen. Varför ska jag förhindras att ha ett romantiskt bröllop? Jag har längtat hela mitt liv efter att få gå kyrkogången ner. Och så blir det en helt subjektiv fråga. Just det. Rent juridiskt hade ju i Sverige samkönade par exakt samma juridiska skydd genom det vi kallade för partnerskapslagen. Så det fanns ingen juridiskt behov av att personer som lever tillsammans skulle behöva bättre skydd ekonomiskt och så. För det var identiskt skydd för partnerskapsrelationen. Och då valde hela mediediskussionen och hela det politiska etablissemanget att bortse från den objektiva skillnaden mellan en heterosexuell relation och en samkönad relation och bara gå på det subjektiva argumentet att jag vill detta, jag längtar efter det, jag känner mig förbigången. Så det är ytterligare en ganska tydlig liksom konsekvens av det. Sen efter det så rullar du alla möjliga saker. När du väl har bortsett från den objektiva verkligheten där, sen rullar ju en massa andra saker, följer det vidare att nu får ju ensamstående kvinnor ha rätt till insemination. Staten ska så att säga förse med sädesceller. Och barn som blir till på det sättet har ju inte rätt till kunskap om sin pappa förrän man är 18 år. Då kan man ta reda på det. Men om kvinnan väljer att inte tala om det så har barnet ingen chans att veta var man kommer ifrån. Mm. Så då har man helt liksom kopplat bort den här frågan. Vad är en människas ursprung? Varför har jag fått mitt liv biologiskt? Varför ser jag ut som jag gör? Varför har jag de egenskaper som jag gör? Då får man bara halva sanningen. Den andra sanningen kan hållas dold. Just det. Och det här, för att ta då, så hur motsägelsefullt det här blir. När lyssnar man på politiker, till exempel flyktingfrågan. Mm. Lyssnade på Miljöpartiet här då, en intervju är aktuell. Så i tre olika tillfällen så motiverade man sin politik om familjeåterförening med att säga det är oerhört viktigt att ett barn får växa upp med sin mamma och sin pappa. Ja. Tre gånger hävdade man det. Ja. Samtidigt som man i en annan fråga säger att det här spelar ingen som helst roll. Nej. Du har inget behov av den kunskapen. Och då man får det här helt irrationellt att saker och ting hänger inte ihop. Men det är väl det här som präglar just posthumanismen, att det är väldigt mycket inkonsekvenser och motsägelser hela tiden. Och någonstans så är det intressanta är ju då själva maktanalysen. Att jag får genom min agenda blir viktigare än att jag håller mig till givna spelregler som vi alla kan komma överens om. Ja, så är det. Och här finns ju något jätteintressant, nämligen att under lång tid, från upplysningen och framåt, så har ju den allmänna bilden som man har försökt sätta, det är så här, ja men kristen tro är ju irrationell, oförnuftig. Det håller inte tankemässigt. Det är så liksom humanismen och upplysningstänkandet har velat sätta bilden på kristen tro. Och många kristna har tyvärr accepterat den och sagt ja, det är irrationellt fast vi tror ändå och så. Mm. Nu visar det sig att i verkligheten är det så att det är det sekulära tänkandet som slutar i total irrationalitet. Man kan inte hålla samman sin världsbild längre. Medan den kristna tron, som ju utgår från logos, som jag får citera Johannes evangeliet, alltså det som på svenska säger, i begynnelsen var ordet, ordet var hos Gud, ordet var Gud, och som blir ordet människa i Jesus Kristus. På grekiska står det ju logos, i begynnelsen var logos, alltså den logiske. Vi menar ju att förnuft och tanke och sanning har en yttersta förankring i Gud. Mm. Och det får sen konsekvens att vi vill ha ett sammanhängande, konsekvent tänkande över hela linjen på alla livets områden. Så i dagsläget skulle jag säga att det är kristen tro framstår som rationell, förnuftig, förnuftsmässig, medan det är postmodernismen som är motsägelsefull och irrationell. Tror du att vi kommer att se en kollaps, ett sammanbrott av det postmoderna tänkandet och att kristendomen gör en väldigt stark comeback i samhället i västvärlden just för att den är så logiskt sammanhållande och framförallt hållbar. Det har ju bevisat sig vara hållbar. Det är svårt att profetera någonting, speciellt om framtiden. Men jag hoppas ju verkligen att vi ska få se kristendomens återkomst.
Och det är det vi ber om, att Gud igen ska utgjuta sin ande och det ska ske ett verkligt uppvaknande. Vad kommer hända med västerlandet? Här finns ett par möjliga utvecklingslinjer. Det ena är att den här destruktiva postmoderna utvecklingslinjen fortsätter. Och då kommer kulturen att falla isär. Det finns ingen möjlighet att på sikt bygga en kultur på den sortens tänkande. Så det är väldigt dystert perspektiv. Förstås i förlängningen i ett kulturellt sammanbrott kan ju förstås innebära kristendomens återkomst. Så, men här finns ändå något tragiskt, en vital kultur som väljer att förstöra sig själv. Mm. Det andra alternativet är ju att det faktiskt sker ett uppvaknande, kulturellt och kanske kombinerat med ett andligt uppvaknande, att man faktiskt ser igenom att det här är fel väg att gå och att man omvänder sig intellektuellt bort från postmodernismen och förhoppningsvis också i hjärtat bort ifrån humanismen, att sätta människan som alltings mått. Men det där är en öppen fråga och det är ju delvis upp till oss som är deltagare i kulturen. Mm. Precis, vi måste synas, höras och beskriva våran lösning på både människans andliga, eviga behov och även samhällets svågor. Ja, så församlingen är ju jätteviktigt att församlingen reser sig upp här och vänder sig ut mot världen och visar ett alternativ. Just det. Och att det som har skett är ju att kristendomen har dekonstruerats av dess kritiker. Ja. Vi behöver lära oss att dekonstruera postmodernismen. Just det. Och visa att det här håller inte. Nej. Och kunna presentera alternativ. Mm. Stefan, det här har varit jätteintressant. Du ska få komma tillbaka. Jag tänker att vi ska faktiskt ha en litet samtal med Anders Gärdmar om 2 veckor. Där vi pratar mer om postmodernismen och vi tror framtiden och vad framtiden kan bli i Sverige. Om vi blir kristna eller om vi fortsätter på den här vägen. Tack så jättemycket, Stefan. Tack så bra. Och välkommen tillbaka snart igen. Gärna. Tack så mycket att du har tittat på Hotspot. Vi kommer ha nästa vecka, Anders Gärdmar kommer att tala om den postmoderna bibelsynen och hur det har påverkat kyrkan. Så välkommen tillbaka nästa vecka. Tack så mycket.